Och vi välkomnar upp på scen vår landsbygdsminister Sven-Erik Bucht. Välkommen upp. Grattis. Välkommen. Tack så mycket. Jag har fått uppdrag att ställa en svår fråga till dig. Oj. När du kommer till Göteborg, vad äter du helst? Räkor. Dålig odds på den. Eller hummer. Ja, eller hummer. Det kan bli hummer också. Tack så mycket. Du ska få ett kuvert av mig på den som har vunnit silvermedaljen. Vi vill ju helst säga att de inte ser det bakom när du läser, så jag ställer mig lite. Det här är spännande. Vinnare av Gastronomiska akademins medalj i silver går till Daniel Engelau. Grattis. Vi flyttar fram lite. Kom här.